Jag tycker det känns oerhört trevligt och mycket, jag är mycket glad för att vara här. För att det var nämligen här allting startade, det var här vi filmade, så att det är för mig en glädje att komma hit. Filmens regissör Axel Petersén var inte med på Båstadspremiären. Däremot så minglade hans mamma runt i biosalongen. Och hon har redan sett filmen en gång. Jag tyckte den var jättebra, men det tog mig ett dygn att smälta den. Vad var det i filmen som gjorde att det tog så lång tid för dig att smälta den? Den är lite obehaglig, den kryper in på en. Den lämnar rätt mycket åt betraktaren att själv fundera på hur det egentligen var. I filmen så kan man även skymta många Båstadsbor som statister. Bland annat Carl-Johan Björkvall. Jag var med i en nattklubbscen som på Madison. Det skulle liksom vara dansgolvet i klubben som är i filmen. Så stod jag där och dansade och hade kul i några timmar helt enkelt. Vad har du för förväntningar på kvällen nu? Jag tror att det kommer bli en riktigt bra film. Jag har sett trailern och sånt på internet och tycker det verkar jättebra faktiskt. Så höga förväntningar.